Göteborgs Industriteater. Vill man komma på någonting på program, kostar ingenting. Och vi förhoppningsvis är väldigt underhållande. Rocka och rita liksom. Kan vända er om. Vi ska göra en teknik som heter Jan Hem. Jens måste börja varje minut och säga ja, Hem. Han säger precis vad han vill. Yes, härligt. Det ska bli jättespännande att se vad ni inte skriver på. Ja. Nu ska vi se här. Hej, hej, hej. Kan du säga en plats på jorden? Paris. Paris, var i Paris? Champs-Élysées. Champs-Élysées. Ja, perfekt. Perfekt. Och så kan du, vad ska de göra där i Paris? Jag vill ju bara titta. Ja, du ska titta. Stå här och titta då. Ja, då bestämmer jag. Vi ska gå fram till, vi ska åka upp i Eiffeltornet. Ja, ja, men vi ska åka upp i Eiffeltornet alltså. Ja. Oh, härligt att vara här i Paris. Ja. Solen skiner. Ja, men det är moln där borta. Ja, men du vet, när vi kommer upp i Paristornet så kommer vi över molnen. Har du varit där uppe? Ja, men det var många år sedan. Ja, då är det dags nu. Jag tycker vi tar trapporna, så härligt för motion. Ja, men kan du bära mig? Jag kanske inte kan bära dig, du kan väl gå själv? Ja, men jag är väldigt lat. Ja, men om du är lat så tycker jag vi tar hissen istället. Det är väl en mycket bättre idé. Ja, men vajrarna gick av igår. Åh, jävlar. Vad har det låter helt förskräckligt. Ja, men ingen har kommit på att det var jag. Har du förstört hissen till Eiffeltornet? Ja, men kan du hålla sänka rösten lite? Nej, men det här är ju förskräckligt. Ja, men jag vill komma in i Guinness Book of Records som värsta massmördare. Alltså, nu vet inte jag. Finns det verkligen en sådan plats i Guinness Book of Records? Ja, men det är bara två som kämpar om platsen. Ja, okej. Okay. Och den andra, han kommer givetvis förlora nu när du har raserat hissen i... Ja, men han står bakom dig med en yxa. Tack så mycket! Det var så tack att du beslag mot oss. Vi får framgå en stärkskrat, och en det är falska pengar! Ja, det är det. Varför är vi här? Jag är precis! Åh, oh, nu gick larmet! Varför är vi här? Jag precis springer ut härifrån! Vi kan, inte vara kvar här! Bra, tack så mycket! Och så ska jag göra någonting kvar. Okej, absolut. Ska ni vara med då? Nej. Nej, men absolut. Det är klart vi kan göra det. Vi kan göra en fili. En fili. Vi spelar en scen som heter Fili där ni får stå och ropa ut saker. Då kommer vi spela en scen. När som helst kommer de att vända sig utåt mot er. Då får ni ropa. Och till exempel säga, hej Anton, jag är... Ha? Hallå eller? Hallå, hallå! Är det mellan de här husen vi ska dansa? Dansa? Ja, det tror jag, men jag har glömt att spänna upp nätet. Nätet! Så trillar vi ner så kommer vi dö. Oh no! Jag är blatt från Angered. Ja, jag vet. Jag kommer också från The Hood. The Hood. Jo, men i alla fall, du ska ju lära mig att gå på linan. Vad är det första man ska göra? Det viktigaste att tänka på är att inte glömma försäkringen. Försäkringen. Jag säljer försäkringar i Hjälbo. Min morsa köpte en sådan av mig. Nej. Säljer du försäkringar till din morsa? Fan vad lat. Lat. Jag håller med. Det låter bra. All right. Finns det några poliser på plats? Ja, men de är smikrädda så jag vet inte vad de är. Va? Det låter skitfarligt! Ja, men vad fan, banker, det kan vara lätt. Nej, okej. Okay. Right. Jag är lite rädd. Är du rädd? Ja, men jag döljer det bakom en stenfasad. Ja, du ser verkligen hård ut. Okej, okay, då sparkar vi in dörren. Ja, men ta försiktigt. Jag är väldigt stilig.
Ja, det var vi snappen. Gå in först. Ja. Ja. Ge upp med händerna, det här är ett rån. Ja, men vi kommer inte vara här så länge. Det är precis. Vi kommer att döda er allihop om ni rör er. Ja, men han skämtar bara. Du undergräver min auktoritet här. Ja, men det är faktiskt jag som är chef. Okej, lassa hit pengarna här. Du där, ge mig pengarna. Har du fått några pengar? Ja, men de måste stoppa pengar. Försöker du blåsa mig? Ja, men det hade hoppats att du kom på det för senare. Stå du, din skurk! Ja, men det är fortfarande inga patroner i vanen.